Nu har vi förmånen att få lyssna till regeringens syn på referensramen för kvalifikationer. Hur den ger oss olika möjligheter, men också kanske de utmaningar som vi kan se framför oss. Och därför välkomnar jag statssekreterare Roger Murtvik från Utbildningsdepartementet. Välkommen! Tack ska du ha. Det låter som att det hörs också. Jag ser så på programmet, så känns det som att ni kommer höra samma sak ganska många gånger idag. Men all inlärning bygger på upprepning, inlärningsmoder. En del av inlärningen är också informell. Det vet vi, och som Thomas pekade på. Jag ville ändå bara berätta en liten historia om den typen av informellt lärande som är ganska viktigt. En gång i tiden så, när Albert Einstein hade skrivit sin berömda relativitetsteori, så åkte han runt i en bil med chaufför runt i kontinentaleuropa och höll sina föredrag. Och efter typ 40:e gången så säger chauffören: vet du professor Einstein, jag har hört det så många gånger så att jag tror jag kan hålla ditt anförande ord för ord. Ja, men vad bra, säger Einstein. Vi byter kavaj och så låtsas vi att du är jag och jag är du. För de känner inte igen mig på det här universitetet. Och de gjorde så. Och den här chauffören gick upp, ställde sig på scenen och höll anförandet om de relativitetsteorin och svarta hål i universum. Men han visste inte att längst fram satt en professor som var otroligt duktig, som ställde en väldigt, väldigt svår fråga just om relativitetsteorin. Chauffören tittade på professorn och sa: min kära professor, det är en mycket begåvad fråga. Men den är också så himla enkel, så jag tror att jag ska be min chaufför att besvara den. Också en form av lärande som kanske inte passar in i den här typen av kvalifikationer. Eller Thomas kanske fixar det sen. Men jag vill ändå börja det här. Ni kommer att höra väldigt mycket, och Carina Lindén kommer att ge er alla detaljer kring regeringens arbete. Men jag vill ändå peka på ett antal saker som är väldigt centrala i det här arbetet som vi har hållit på med. Vi har sedan vi påbörjade arbetet gett ett 10-tal uppdrag till Myndigheten för yrkeshögskolan, som myndigheten har jobbat med väldigt intensivt. Jag vill säga det här på ett väldigt bra sätt under hela den här perioden. Det har varit ett antal utgångspunkter för det här arbetet. Och det första är att vi har bestämt oss att förslaget till referensramen, nivåerna, ska utformas så att det inte bara är det offentliga utbildningssystemet utan också andra aktörer som kan utfärda kvalifikationer. Man kan säga, när det gäller det offentliga systemet så är det ju ganska känt för oss i Sverige vad man får för typ av kvalifikationer. Vad är resultatet av lärandet om man har gått på ett yrkesprogram på gymnasiet eller på en yrkeshögskoleutbildning? Det är ganska välkänt. Men det är inte särskilt välkänt för arbetsgivare och andra vilka kvalifikationer man får om man har gått på en annan typ av utbildning. En arbetsmarknadsutbildning, en folkhögskoleutbildning eller vad det nu kan vara för utbildning, till exempel en personalutbildning. Och det har varit väldigt viktigt att när vi har byggt upp det här att systemet ska vara generellt och omfatta både offentliga och andra delar. Då är det så att en del av de här utbildningarna, även offentliga utbildningar, saknar ju egentligen, kan man säga, författningsreglerade lärandemål. Och då är det en process som man måste jobba med, till exempel när det gäller utbildningar på yrkeshögskolan men också inom folkbildningen. Att se hur kan de här utbildningarna bli, hur kan vi reglera lärandemålen eller hur kan vi på annat sätt få in dem? Och den processen pågår. Det finns också en väldigt viktig utgångspunkt i att de förslag till referenser, det förslag som finns, ska vara brett förankrat. Och att ni sitter här så himla många är ju en del också i förankring. För den förankringen handlar inte bara om att förankra arbetet till själva uppdraget till Myndigheten för yrkeshögskolan eller till att regelverket skrivs. Det här kommer att vara en process som pågår från att det införlivas och framåt. Det också kommer att vara ganska mycket prövande bland utbildningsanordnare kring vilken nivå ska man nivåplacera sig i. Är det rätt nivåer? Och så vidare. Så den här förankringsprocessen kommer att vara oerhört viktig även framledes. Men det är också viktigt att resultatet av de här kvalifikationerna ska uttrycka resultatet i form av ett lärande och kunna kvalitetssäkras. Och det här är ju inte minst viktigt för att man ska kunna ha förtroende för att de kvalifikationer som är utfärdade faktiskt
står för det som man säger. För själva grundidén med kvalifikationerna är ju att det ska bli transparent och tydligt för arbetsgivare, arbetstagare, utbildningsanordnare, inte bara i Sverige utan också i Europa, kring vad är det för kvalifikationer jag har fått genom den här utbildningen. Det som är gjort så här långt, om vi bara går igenom det lite kort och så här, det första är att vi har bestämt att referensramen ska delas in i 8 kvalifikationsnivåer. Och de här 8 nivåerna står ju för olika steg, kan man säga. I det offentliga utbildningssystemet är det ganska tydligt. Gymnasieskolan 4 och yrkesskolan 5 och 6 och så vidare. Så finns det möjligheter att förändra kvalifikationerna beroende på vilken typ av utbildning de har. Men vissa, i offentliga utbildningssystemet, så är det ganska tydligt vilka nivåer och vilka kvalifikationer som utfärdas. Och då är det så att det är lättare att nivåplacera utbildningar i offentliga systemet, där det finns tydliga författningsreglerade mål för utbildningen. Det är ju inte lika lätt för privata utbildningsanordnare, utan där kommer det säkert bli en process där man kommer ansöka om att bli nivåplacerad. Men det kanske till och med blir så att man i dialogen med myndigheten upplever att det här kanske inte går att få den här utbildningen nivåplacerad på den nivån vi ville ha det på. Och hur det här ska gå till, det kommer Karina att dyka ner djupare i. Men det är också så att när den processen, nu har vi börjat med att införliva systemet på det offentliga utbildningssystemet. Nästa steg blir då när andra utbildningsanordnare kan ansöka om det här, och det kommer ju träda i kraft från 1 januari nästa år. Det finns ett antal tydliga målsättningar från regeringens sida med det här arbetet. Det första är att, som jag nämnde på, det ska vara tydligare, enklare, mer transparent för enskilda arbetsgivare, för utbildningsanordnare, för enskilda personer att förstå vilken nivå en utbildning ger i termer av kvalifikationer och lärande. Och då, på det sättet så hoppas vi kunna skapa en samlad helhetsbild av vilken typ av kvalifikationer som man får vid olika typer av utbildningar. Och det här leder ju till att det blir tydligt också för arbetsgivaren att veta, om man ska anställa en person som har en utbildning på en viss kvalifikation, vad är det som man får? Men då innebär ju också förmodligen i tanken att en person som har en kvalifikation lättare ska kunna få jobbet. På sikt så kan vi hoppas att det här leder till en förbättrad matchning på arbetsmarknaden. Idag har vi ett växande problem där arbetsgivare, trots att vi har väldigt många arbetslösa, inte säger sig hitta rätt arbetskraft. Var femte arbetsgivare idag i Sverige säger att att det är svårt att hitta arbetskraft med rätt kvalifikationer. 20% av anställningstillfällena säger man misslyckas på grund av det här. Och det finns lite olika definitioner. Jag satt igår på en workshop med OECD och pratade just om hur vi ska förbättra matchningen på arbetsmarknaden. Och då är ett viktigt medskick. Om det blir tydligare vilka kvalifikationer den arbetssökande har, så blir det mycket lättare. Men det kommer förmodligen också förhoppningsvis leda till att arbetsgivarna blir bättre på att formulera vem man ska anställa i termer av kvalifikationer, om systemet blir väl utbyggt. Men det finns en annan del i det här, och det är kopplat också till det här informella lärandet. Det kommer förhoppningsvis bli mycket lättare att jobba med validering. Regeringen har aviserat ett flertal åtgärder och reformer som syftar till att förbättra det svenska valideringsarbetet. Vi kommer lansera ytterligare sådana delar inom kort. Men valideringsarbetet ska ju i hög grad syfta till att kunna validera kunskaper, utbildningar, till och med icke-formellt lärande, så att det blir någonting som kan ge ett intyg, ett certifikat eller en kvalifikation. Så när systemet finns på plats blir det sannolikt lättare att få igång ett samordnat nationellt system för validering också. Men det här, om man får igång ett sånt här system, och vi tänker oss att vi har börjat få arbetsgivare som börjar också intressera sig, inte bara det offentliga systemet utan också privata aktörer som börjar intressera sig, branscher, arbetsgivare som börjar tycka att vi har behov av att ha personer med vissa kvalifikationer som vi idag inte tycker att vi får genom de utbildningssystem som finns.
så hoppas vi att det här kommer öka intresset också för att börja diskutera lärande och kvalifikationer på arbetsplatserna. Att man börjar prata i termer av vilka kvalifikationer är det vi faktiskt behöver. Där skulle jag vilja säga att arbetsgivare i Sverige idag är inte så bra. Att diskutera kompetensbehov i termer av kvalifikationer. I vissa yrken är det ganska tydligt. Man vet om man behöver en elinstallatör, så vet man exakt vilken typ av kvalifikation man behöver. Men för många arbetsgivare är det mycket mer diffust. På sikt så är ju tanken naturligtvis att det här ska öka rörligheten på arbetsmarknaden. Inte bara i Sverige utan också i Europa. Men också stimulera till fortsatt lärande. De utmaningar vi står inför just nu, när vi har börjat sätta igång det här, det är att frågan är om det finns ett intresse av att nivåplacera kvalifikationerna hos de aktörer som finns utdelade. Kommer det här användas? Att ni sitter här så många, jag vet ju inte vilka ni är eller vilka ni representerar, om ni är det offentliga Sverige eller det privata näringslivet. Men jag hoppas att det är lite blandat. Men förutsättningen för att det här ska fungera, det är ju att man faktiskt använder sig av det här. Att det inte bara blir ett automatiskt system i det offentliga utbildningssystemet, utan att man också som privata aktörer börjar använda sig av den här referensramen för att nivåplacera kvalifikationer och att man börjar tänka i termer av kvalifikationer. Och det är då, om det här verkligen bör användas i den dagliga verksamheten som ett sätt att diskutera vad är det för kompetensbehov vi har? Vad är det för utvecklingsbehov vi har? Vad är det för lärandebehov vi har? Och hur ska vi kunna formalisera det i termer av validering, utbildning för att det ska ge ett tydligt läranderesultat? Och då krävs ju det att man har den här typen av konferenser. Att Thomas är här, att han åker till Luleå. Att ni som har lyssnat här också blir spridare av det här till dem ni träffar. Och börja fundera på hur ska det här användas? Man kan säga så här. När vi politiskt diskuterar den här frågan så inser vi att det här är stort. Det här är oerhört viktigt och det kan få ett oerhört positivt gensvar. Men det är inte så lätt att kommunicera som stor politisk reform. När vi ska prata med journalister om vad det här är så skakar de bara på huvudet och säger att det var svårt det där. Vad är det för någonting egentligen? Men jag blir oerhört glad över att se att det är så många här. För det visar att det finns behov av den här referensramen och ett intresse av den. Jag vill bara avsluta. Vi började med Einstein. Ändå avsluta med inte en forskare utan en författare. Ernest Hemingway han skrev väldigt många bra böcker. En gång så besökte han en fotoutställning där fotografen Irving Penn hade ställt ut sina bilder. Penn var en fantastisk fotograf. Hemingway gick runt och tittade på fotografierna och blev helt fascinerad. Efter en halvtimme stötte han på Penn. Han tittade på Penn och så sa han så här: vilka fantastiska bilder du har tagit. Vilken skärpa, vilka motiv, vilken inlevelse. Vad använder du för kamera? Penn stirrade på Hemingway och sa: jag har läst alla dina böcker. Vilka intriger, vilken spänning, vilket drama. Vad har du för skrivmaskin? Sensmoralen av detta och slutsatsen av allt är: det spelar ingen roll vilka verktyg vi har om vi inte har kvalifikationerna och kompetensen att använda dem. Tack ska ni ha. Du stannar lite. Tack så hemskt mycket, Roger. Men jag tänkte inte ställa någon fråga om relativitetsteorin, men jag har två frågor till dig om du har möjlighet att fundera på det. Och den första är, hur kommer regeringen nu att involvera referensramen i kommande utbildningsreformer? För det finns ju en del som är på gång. Alltså, vi har inte tänkt så att nu finns referensramen och nu ska vi anpassa reformerna på utbildningsområdet till referensramen. Men det självklart är det så att vi håller nu på att tänka i termer av att skapa ett stort nationellt kunskapslyft. Det har till exempel börjat med att vi har aviserat att från 2017 så kommer regeringen införa en rätt för alla vuxna personer att läsa på komvux
för att läsa till grundläggande och särskild behörighet till högskolan. Men också möjligen att få behörighet till yrkesskolan. Vi diskuterar också nu som en del i uppgörelsen med Alliansen att bygga ett mycket starkare och större yrkesvuxprogram. Och som vi pratar om i termer av yrkesskolor, för en yrkesskola. Och det är klart att vi börjar diskutera i termer av att så här, vuxenutbildningen måste bli en möjlighet för folk både för att validera sig, ställa om, komplettera sina kunskaper. Ja, då måste man också börja diskutera i termer av vilka kvalifikationer ska det här ge. Mm. Men det här är en diskussion som vi inte kan föra bara på utbildningsdepartementet. Den diskussionen för vi i allra högsta grad i samverkan med myndigheter men också med branscherna. Mm. För det måste branscherna vara med. Det är oerhört viktigt när vi ser till exempel yrkesutbildningarna. Och vilket är en oerhört styrka på yrkeshögskolan. Att det finns så stark koppling till branscherna och branschföreträdare. Och jag tror inte man kan prata om vilka behov och kvalifikationer som vi har utan att det sker ett nära samspel med de som faktiskt ska ha kvalifikationerna och använda sig av dem. Mm. Hur ställer sig referensramen i förhållande till andra överenskommelser som svenska regeringen har ställt sig bakom i Europa? Stämmer det väl överens med sånt som redan är igång så att säga? Det tycker jag. Det är väldigt mycket, väldigt många överenskommelser har ju, i Europa har ju egentligen samma syfte. Att öppna upp Europa, att öka rörligheten, att få en större transparens mellan länder. Mm. Ja, och oavsett om det handlar om standardisering eller om det handlar om att öppna gränserna och så vidare. Mm. Så att det här rimmar väldigt väl. Mm. Sen är det en åtgärd som kan man säga, den kommer att införlivas lite olika i olika länder. Alla länder har inte valt att inkludera det breda hela utbildningssystemet utan har bara valt det offentliga utbildningssystemet. Och det är ju, kan man säga, både fördelar och nackdelar med den här typen av överenskommelser. Det är väldigt öppet för medlemsländerna att göra lite som de vill. Men samtidigt är syftet att det ska vara likadant så att det blir jämförbart. Så jag tycker det är i sin detaljnivå så är det ganska ovanligt att det får så stor inverkan. Mm. Sen har ju vi valt att utvidga det ännu mer, ja, vilket ju också är själva tanken, men alla länder har inte gjort det. Mm. Jag har fått en fråga från publiken, om du hinner svara på den. Och det var bara, du nämnde validering och att det inom kort kommer information om validering. Vad betyder inom kort? Vad är klockan nu? Just det. Ja. Inom kort betyder att inom några veckor kommer det ett större utspel i frågan. Spännande. Ja. Och det sista jag ska göra nu är att jag ska gå ner på knä för statssekreteraren. Oj då. Det var inte knä. Så. Nej, men nästan. Vi ska be att få överlämna en present eller två till dig. Det är Percy Barneviks Jag vill förändra världen och Percy Barneviks ledarskap. Och de är signerade. Varsågod och tack för att du kunde komma. Tack för att jag fick komma.